Programmet presenteras av Comfy Balls. Hallå kompisar, hoppas ni har haft en underbar sommar. Nu är vi tillbaka här med höstvädret och försöker vi väl pigga upp med lite den som skrattar. Lite garv och dåliga skämt. Ja. Vi kör ju någon slags en mot en eller alla mot alla. Ja. Vi har väl sagt att man får poäng om det blir garv på ens skämt. Ja, det får bli så helt enkelt. Ja. Men lite nytt koncept vi testar här nu. Jag tror det kan bli kul. Ja. Ni vet vad ni ska göra. Ge oss en tumme upp om ni tror det här är en kul grej. Att liksom alla möter alla. Och prenumerera för guds skull på kanalen så missar ni aldrig när vi släpper ny dynga. Så ja, är det väl slutsnacket va? Dags att gasa. Nu kör vi för fan. Ja. Varför har Michael Jackson så små kalsonger? Det är inte hans. Varför började folk misstänka att Stephen Hawking var gay? Han hade ju en orörd mus fram sig i 35 år. Han hade ingen mus va? Förutom Bo och Erik, vilket är det minst passande namnet på en uteliggare? Wilhelm. Ja, det är ju svinbra faktiskt. Va? Vad händer här borta? Det är svinkul. Ja. Det är ett jävla 5+ skämt. Wilhelm. Vilken kvinna undrar alltid om hon precis har segrat? Vann jag? Är hon blind eller? Det vill säga, det är inte skitsvårt att veta. Det kanske var så här intervallstart. Ja. Jaktstart. Ja, jaktstart, ja. Ja, det borde du vägt in i skämtet. Ja, dåligt skrivet. Jag är ledsen. Dra med en paralympisk grej där i premissen så är vi hemma så. Vad säger man till en död uteliggare? Rest in piss. Oh, jävlar vad mörkt! Ja, jag vet. Den är riktigt hemsk. Wilhelm ligger där i pisset och bara... Ja, okej. Okay. Vad heter Norrköpingsbon som är bäst på frågesport? Quister. Oj. Quister. Ja, det är svinkul är det ju. Ja, det är ganska bra. Oh. Ja. Vilken är bögarnas favoritfilm? Säg inte att det är Ali Babbo och de 40 rövarna. Sagan om ringen. Innan vi går vidare boys så ska vi berätta om Comfy Balls som vi har ett samarbete med. Och det är exakt vad det låter som. Världens skönaste jävla kallingar, eller hur? Det är verkligen helt sjukt. Jag har ju haft dyra märkeskalsonger på mig förut. Ja. Men det här har liksom nästan förändrat mitt liv skulle man kunna säga. Alltså det finns inget som slår dem. Jag har nästan börjat planera mitt liv efter när jag ska få Comfy Balls kalsongerna på mig. Vi skulle hålla upp några kallingar nu, men vi har dem på oss allihopa. Ja, kolla här va? Ja, de är helt otroliga. Och nu är det så här att vi har en tävling ihop med Comfy Balls för er tittare. De av er som kan skriva det roligaste skämtet som har med kalsonger att göra
här nere i kommentarsfältet. Fem av er vinner ett gäng såna här comfyballskalsonger helt enkelt. Så är det. Och till alla er stackare som liksom inte vinner så kan ni ju såklart köpa de här kallingarna. Vi länkar till det såklart. Men det är, alltså, det är otroligt. Gå in på länken och köp världens skönaste kallingar. Ni kommer aldrig ångra er, jag lovar. Så är det. Ja. Nu kör vi vidare. Nu kör vi vidare faktiskt. Vad heter Asiens mest självsäkra man? Nej. Yu Wong. Ja, det är jävligt kul. Riktig besserwisser. Yu Wong. Ja, det är så dumt. Varför är de så roliga? Yu. Jättekul. Vilken välkänd företagsledare hade flera arbetssysslor på en kexfabrik? Digge Steve Jobs. Nej men. Digge Steve. Så ja. Digge Steve. Ja. Nej men så kul är det faktiskt inte. Nu måste jag fan sätta ner foten här. Jag håller ju mig. Ja. Vad bra det går. Ja. Jag frågade en fransman om han hade några tv-spel hemma. Oui. Oh. Mm. Fattar du det? Ja. Carl trodde inte det. Carl trodde inte det. Är du helt dum i huvudet eller? Carl tyckte vi skulle strika det. Vad är det jag inte ska fatta? TV-spelet heter Wii och Wii ja på franska. Alltså vad finns det att inte fatta? Jag tror inte du visste att det var ett TV-spel som heter Wii. Nintendo va? Ja. Okej, nu går vi vidare. Vilket namn tog sagokatten efter sin könskorrigering? Pelle Transtös. Känns som han var dyngsugen på mig i gräddnos. Alltså jag har en liten förkärlek för snygga liksom sagokaraktärer. Mm. Men jag drog igen en handtralle till Pingu. Jag skojar. Jag skojar. Pingu, den bara, oi, den bara, Är den minst sexualiserade karaktären någonsin? Pingu. När han var arg så blev han väl helt blant. Han blev till en liksom bara en liten platt bit och så blev han skithög efter så studsade det på det. Ja, helt tokig ibland. Och då satt man då. Kan du bli ännu plattare då? Kan du bli ännu plattare? Ja, vilket fikabröd ger mest diarré? Massarin. Vilken skådespelare äter helst glass i sin bil? Golf Glassford. Alltså fy fan. Alltså. Ja. Janis mår ju 5 av 5. Obegripligt. Sitter du baksätet på sin egen bil och bara mular i sig Dive Street. Det är också en liten bil för det är en golv. Ja men det var en Ford. Och golf. Golf. Det är halva. Golf glass. Det är 2. Han har 2 glassbilar. Ja. Okej. Vilket ovanligt namn döpte Josef Fritzl om sig till när han flyttade till Sverige? Barney Kjell Aren.
Men vad Barnuschill! Arena. Ja, det är inte det vanligaste namnet. Barnuschill! Barnuschill Arena. Han skulle också kunna heta typ så här, källarvåning. Det där var alla skämt för den här dumma gången. Det var väl trevligt i den. Tiden går så snabbt när man är kul. Visst är det så? Ja. Det var kul att köra så här tycker jag. Ja, det var väl lite skönt. Jag fick pendla lite. Men... Naxberg. Ja. Det... Tycker ni att det här var en kul idé? Ge oss en tumme upp så vi liksom kanske kan fortsätta på den här banan. Ja. Ja, vi får se helt enkelt. Och prenumerera självklart också på Newplay. Så får ni reda på när vi släpper ny idioti. Det lär vi göra snart. Ja, det kommer mycket kul här nu under hösten. Ja. Men med det sagt, tack för att ni har kollat. Vi hörs snart igen. Ciao.